ful val. Ja. Oj, det är en gammal. Jag tar först. Okej, åter. Klara. Samtidigt är klara. Färdiga. Kör. Se. Det kör inte så fort. Jag måste komma i kaffe. Är det här den långa vägen? U-båt. Vänta, jag måste låta på tuber. Vill du köra en tur? Ja. Då vill jag åka sist. Okej. Som en... Känner. Okej. Jag känner dig. Klara, färdiga, kör! Den är jätterolig. Den ser ganska snabb ut. Den här är verkligen rolig. Jag tror jag ser.
The glitter ball. Yeah. Just det där är ett huvud. Magneten. Vilken magnet? Den där magneten. Åh! Oh!